finns det lite olika fall som kan vara. Men jag tycker vi går vidare till muskler. Nu ser ni en mustaschen på. Är det en mustasch? Ja. Ja. Jag tycker prutta din pappa. Så mycket prutta du, det vet vi, eller hur? Hur duktig du är på prutta. Du kan ju prutta dig på armen, det är ju för att du är kvittiga.